Vi har ju märkt av att kunderna börjar säga att de känner av pollen nu. Och tittar man också på pollenrapporten så ser man ju att det är höga halter av al. Så vi märker av det lite grann, men det har inte blivit någon jätteboom än, utan det börjar väl komma nu. De senaste dagarna har man kunnat mäta höga halter av alpollen vid mätstationen i Borlänge. Och det är ett par veckor tidigare än vanligt. Och pollensäsongen ser ut att bli besvärlig i år. Framförallt när björken börjar blomma i slutet på april, början på maj. Vi hade ett ganska litet björkpollenår förra året, så det kan bli lite mer i år. Ett år så är det lite pollen och ett annat år så satsar den på sina pollen. Så det kan bli mycket pollen i år alltså? Ja, eller mer än förra året i alla fall. Det kan bli en del. Det ser så ut en hel del hängen på träden också. För en pollenallergiker kan det vara svårt att fungera normalt under pollensäsongen. Men förutom att medicinera finns det några enkla knep att ta till för att lindra besvären. Man kan ju skölja näsan med koksaltlösning för att skölja bort pollen. Man ska ju inte sova med öppet fönster om man är pollenallergiker. Och det kan vara bra att hålla koll på pollenhalterna också, till exempel på pollenrapporten.se. Så det finns ju mycket man kan försöka undvika pollen, men man ska ändå kunna vara utomhus. Då är det ju bättre att medicinera så att man klarar att motionera och leva ett normalt liv i alla fall.